Ja, exakt. Jag vet att ni saknar förmågan att förstå allra enklaste sak. Men trots att ni är mest en plåga, ska jag delge något i min smak. Ni har inte erfarenheten, inget begrepp hur man gör en kunglig entré, och jag är den som ni nog snart bör buga er för. Var beredd, här är chansen för livet. Var beredd på en stor sensation. En tid fylld av ära, det är ganska nära. Och vad ska vi göra? Nu ska ni få höra vad mästaren tänker. Belöning jag skänker, jag åtminstone lite beredd. Ett geni som har oanat rätt. Var beredd. Ja, var beredd. Vi är beredda. På vadå? Att kungen ska dö. Va, är jag sjuk? Jo då, snart är han dödens och Simba också. Bra idé! Vem behöver någon kung? Ingen kung! La, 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 la. Idioter! Det kommer en kung! Men du sa ju... Jag blir er kung! Följ med mig! Och ni ska aldrig behöva vara hungriga mer! Ja! Kör till! Sen bara som tack för senast får ni uppdrag som ni klarar bäst. Då kan ni ta hem första priset. Bara lid minsta vink som jag ger. För utan min kraft och min vishet är det tämligen utan er. Var beredd på en kung ojämförlig. Var beredd på ett brott helt perfekt. Som noggrant planerat och väl regisserat. Ett nolla regerat, den tid som passerat. Men snart är den över, den kung ni behöver. Ska hyllas och visas respekt. Jag står högst och så vill jag bli sett. Var beredd. Jag står högst och så vill jag bli sett. Var beredd. Du sa jag var besegrad, men kommer snart att se. När jag ur elden reser mig, så kan de inte le. Jag trodde chansen var förbi, det har ju gått ett tag. Men jag fick en möjlighet, och nu så vinner jag. För jag har en plan. Upplys oss nu. Ja, jag har en plan. Vi vill veta hur. Så det jag vill, stå inte still. För jag har en plan. Och alla i utmarken ska nu samlas. Förenas och bli ett. Samman, då ska vi regera. Vi ska segra. Och lejonriket ska snart igen bli mitt en dag. För jag har en plan. Kan någon så kan du. Ja, jag har en plan. Tiden är nu. Kör det jag vill, stå inte still. Jag har en plan. Ja, jag har en plan. Vi gör det du vill. Mufasa har alltid varit för återhållsam när det gäller jakt. När jag blir kung ska de starka få frihet att ta vad de vill. För en hyenas mage blir aldrig full.
Mufasa är för mäktig för att utmanas. Mufasas regim är snart över. Ja, han måste falla en dag. Hans svaghet gör att vi behöver en dröm av mer storartat slag. Det stundar det helt nya tider för lejon och även för er. Ni ingår i planen jag smider och framtidsvisionen jag ser. Var beredd på en kupp ojämförlig. Var beredd på ett brott helt perfekt. Så noggrant planerat och väl regisserat. En nolla regerat, den tid som passerat. Men snart är den över. Den kung ni behöver ska hyllas och visas respekt. Jag står högst och då vill jag bli sedd. Var beredd. Var beredd. Var beredd. Var beredd. Var beredd. Jag står högst och då vill jag bli sedd. Var beredd. Har jag någonsin berättat för dig hur jag fick mitt ärr? Nej. Nej, det har du inte. Jag var inte mycket äldre än Kion när det hände. Det var när jag var ledaren över min lejonvakt. När jag var chef över vakten så jobbade jag ensam var dag. Ett märkligt lejon jag mötte och vi gjorde sällskap ett tag. Han sa han var stark och så kunnig och med hjälp av mig och mitt rit skulle vi styra och ställa om vi bara fick lite flit. Och jag tyckte det lät intressant och jag visste att starkast var jag. Men min nya vän han var usel och skulle snart spela sitt drag. Det var så jag fick mitt ärr. Jag lovar och jag svär. Han sa att jag skulle få motgift om jag gjorde det som man sa. Men jag tappade kontroll och rasade. Jag sa åt dem båda att dra. Jag trodde att folk skulle ge mig beröm för att ha stoppat så elaka djur. Men då fasa man kalla mig skar och då blev ju jag rätt så sur. Så nu jag kallar skar för kungen. Planen förstördes för att mitt rit försvann. Min andra planen fungerade och jag fick hem för mitt namn. Om det inte varit för Simba hade jag aldrig fallit ner en nivå. Så nu är det dags för Simba och Kion att få.